Då är vi framme vid vårt publikvärdsrum. Då går vi in här. På den här väggen så kommer vi ha vår egen avprickningslista. Där vi läser igen vårt namn, vilken position vi har och så bockar vi av att vi har kommit. Om vi går vidare så kommer vi på den här hyllorna ha våra radioapparater som vi använder så långt vi har möjlighet allihopa att ha. Viktigt med radioapparaterna, framförallt när vi använder dem, att vi sätter tillbaka rätt radio i rätt hållare och att lampan lyser så den laddar till nästa match. Om vi fortsätter över på andra sidan så hänger här då våra akkrediteringsbrickor som vi måste ha på oss för att vi ska visa att vi har tillhörighet att jobba här. Vi har en broschyr om hur arenan är uppbyggd. Var hjärtstartare finns, var ingångarna heter, var de ligger. Och lite övrig information på baksidan. Vi har även en ansiktsmask. Ifall vi behöver göra en insats så finns den möjligheten också att använda. Vidare så har vi våra jackor. Om det är kallt och vi behöver ha tjocka jackor så hänger de längs hela denna väggen. Samma här, märk väl, häng tillbaka på samma plats med storlekarna. Det tomma gallret som hänger här är till våra egna kläder om vi ska byta, hänga våra jackor. Vidare på denna väggen så har vi väldigt mycket information till er allihopa som ni kan läsa på här innan vi har utsättningen. Ni kan gå igenom vilka positioner, var de befinner sig, vilka som ingår i matchorganisationen utöver er. Radiokanaler och så vidare. Även här det blir lite gott fika också. Någonting i korvlådan brukar finnas. Kaffe, kaka och en möjlighet om tid finns att sitta ner en liten stund. Sista grejen vi har här inne, det är västar som vi då behöver ha över våra jackor eller om det är skönt ute och vi väljer att ha piqué på oss. Det här för att vi ska urskiljas från publikhavet.